Kjell Weimers från Sverigedemokraterna, ni har beslutat er för att rösta nej till von der Leyen. Varför gör ni det? Von der Leyen har 5 år bakom sig med ett växande EU, en växande byråkrati, 10 000 nya uppdaterade rättsakter och beslut. Hon har en klimatpakt som kommer kosta skjortan för vanligt folk. Hon vill förbjuda förbränningsmotorer. Det är ett beslut som har fattat från 2035. Hon vill inte lova oss något alls egentligen, men hon äter middag med gröna gruppens ordförande och bara Gud vet hur mycket den middagen kommer kosta europeiska skattebetalare. Vi kan inte rösta nej, vi kan inte rösta ja till en kandidat som väljer att förhandla med vänstern när hon hade kunnat använda en högermajoritet i Europaparlamentet. Exakt, det är ju så. Det har ju blivit en högermajoritet och det går en högersväng genom Europa. Vad är det som gör att von der Leyen inte, du sa det själv tidigare under presskonferensen, du har sträckt ut din hand till henne. Varför vill hon inte ta den? Ja, vi är ju beredda att vara konstruktiva från den konservativa gruppen, men Ursula von der Leyen är helt enkelt rädd för den socialdemokratiska och liberala gruppens hot att inte rösta på henne om hon sätter sig ner och förhandlar med oss, och då följer hon hellre deras piska än att vara kristdemokrat istället för socialdemokrat. I Sverige så pratas det nu om att hela klimatsamarbetet och klimatarbetet går skogen om inte von der Leyen får fortsatt förtroende som ordförande. Tror du att EU kommer att gå ännu hårdare in i miljö- och klimatarbetet nu? Ja, problemet är ju att de svenska jobben och den svenska skogen som går åt skogen om Ursula von der Leyen får fortsätta. Jag tror att med en annan kandidat från den borgerliga gruppen EPP så kan det bli en person som inte är, så att säga, har ett arv att förvalta utav de senaste 5 åren som kan börja om på nytt. Det skulle vara väldigt bra. Då kan man ta en kritisk titt på en klimatpolitik som exempelvis strösslar pengar över sol och vind men diskriminerar kärnkraft. Som gör att företag flyttar ut ur Europa och bedriver produktionen någon annanstans, vilket är dåligt för klimatet till och med. Så det kan bli en omgiv som är väldigt bra för Europa om Ursula von der Leyen förlorar imorgon. Om hon blir kvar, är Sverige ett steg närmare ett svexit då? Jag tror ju personligen att det som kommer att bli början till slutet för Europeiska unionen är euron. Men jag tror att om den här politiken fortsätter och räkningen kommer att komma till svenska folket inom några år i sin fulla storlek, då kommer det leda till en allt mer EU-kritisk opinion. Och vem vet vad det leder till?